Detta inslaget görs av KKN ihop med följande sponsorer. Stöd gärna dem för bättre hockey. Kära tittare och lyssnare, KKN här tillbaka och jag står ju här med vår målvaktstränare Palm. Hur är läget i sommarvärmen, höll jag på att säga, men det ösregnar ute. Ja, det är bra. Det är mycket bra. Vi är full gång i gymmet. Kör på. Nu har vi ju en helt annan målvaktsbesättning och börjar den här säsongen med gentemot i fjol. Vad kan du säga, du som är målvaktstränare, för jag antar att du har varit med och tagit ut målvakterna lite här när det har värvats. Vad kan du säga om våra nya målvakter? Honken vet vi ju. Ja, men precis. Johan har vi ju väldigt, ja, väldigt bra koll på efter avslutningen förra säsongen och känner oss väldigt trygga i att ha han kvar. Dels som målvakt och de prestationerna han visade upp, men även som ledare i laget tycker jag att det känns fantastiskt bra att ha han kvar. Sen får vi ett starkt tillskott skulle jag ändå vilja säga i Johannes. Väldigt ambitiös, väldigt vältränad, noggrann, metodisk, strukturerad. Ja, men det känns väldigt, väldigt bra. Han har kommit in i det bra och hittat ett bra sätt att samarbeta kring fysen. Vi var också uppe förra veckan och var på is i Stockholm under 5 dagar. Både jag, Johan och Johannes. Alla tre tillsammans med massa andra målvakter där uppe. Och fick också en bra känsla för varandra där och började sätta lite strukturer för hur vi vill jobba på isen. Så det. Man kan väl ändå säga, tycker jag, att Johannes var den bästa målvakten i Hockeyallsvenskan i fjol. Ja, en av de bättre. Ja. Och sedan, om han säkert, vilket han säkert också är, lite smart, så lär han sig ju massor av Johan nu. Mm. Ja, men så är det verkligen och det säger han ju rent ut att han ser ju fram emot att få lov att jobba tillsammans med Johan också och ta del av de erfarenheterna som han har och det blir ytterligare en dimension i hans spel. Det blir det. Man kan säga att det är spännande att vara målvaktstränare i KK nu då. Ja, det är det absolut. Vad tror du om säsongen överlag här som ligger framför oss, Anders? Väldigt spännande, väldigt förväntansfull, ser fram emot det enormt mycket. Jag tror vi ska fortsatt ha en väldigt stor ödmjukhet inför uppgiften och förstå hur tufft det är att prestera i SHL. Men samtidigt så har vi enormt mycket lärdomar med oss ifrån förra säsongen som gör att det känns som att vi är väl förberedda utifrån förutsättningarna vi har, så kan jag säga. Både du och jag kan väl lova alla där ute att det blir garanterat en bättre säsong än i fjol. Vi är garanterat bättre förberedda i alla fall för att göra en betydligt bättre prestation. Så känner jag absolut. Så har man inte köpt säsongskort? Så ska man absolut köpa. Ja, absolut. Du, Anders, jag måste ju fråga dig lite här också. Hur firar du sommar nu när ni får ledigt här några veckor? Ja, det blir 4 veckor. Ja. Med start om en vecka ungefär går vi på semester. Mm. Så det blir några veckor här nere och precis köpt med ett radhus här nere så jag ser fram emot. Åh, vad trevligt! Få tillbringa lite tid där och åka lite båt i skärgården och sen ska jag ut och segla en sväng på västkusten. Och sen blir det också ut i Stockholms skärgård en sväng så det blir mycket. Ja, det blir mycket skärgård. Båt och mycket skärgård blir det. Har du något riktigt paradis som du måste dit varje sommar? Nej. Det har du Nej, inte. Det har jag inte. Jag brukar trivas ganska bra vart jag än kommer. Eller vad säger, så det. Ja, det är härligt. Du, Anders, önskar dig en trevlig sommar och sen börjar vi se fram emot säsongen. Tack detsamma.